Den känslan jag får när jag öppnar dörren hit är bara, åh, vad lycklig jag är. Det är verkligen ett hem som jag älskar. Jag valde ett radhus på grund utav att det var nyproducerat. Att man slipper tänka på att något ska renoveras. Och sedan tycker jag också att läget var helt fantastiskt. Gemenskapen här i vårt område är väldigt trevliga grannar, måste jag säga. Vi säger det många, sån tur. Väldigt mycket trevliga folk är det. Vi har ju haft årsmöte, vi har bildat styrelse och vi har haft städdagar. Druckit kaffe ihop när vi har städat. Kontakten med Åbos, när jag började titta, så har den varit fantastisk från första dagen. Jag fick telefonnummer, namn och ringa den om jag hade de frågorna. Och när jag ville, om vad jag ville. Det var en väldigt trygghet och det hjälpte mig att komma fram till att här vill jag bo. Min favoritplats i mitt hem är i en skinnfåtölj, ska jag säga, som har följt mig i väldigt många år. Jag startar dagen i den, tänder ett ljus, tar min kopp kaffe och tidning och bara njuter. Och jag känner att det är mitt hus.